Egentligt. Hej och välkomna allesammans. Kul att så många här. Unga och engagemang i de globala målen och hållbar utveckling är temat. Ja, i fjol så enades, som många av er säkert vet, världens ledare om 17 globala mål för hållbar utveckling. Mål som alla länder har ett delat ansvar att vara med och uppfylla, Sverige inte minst. FNs generalsekreterare Ban Ki-moon har deklarerat att det är dagens unga som är den första generationen som kan utrota fattigdom och undvika de värsta effekterna av klimatförändringarna. Och det är någonting som Sveriges regering också tagit fasta på i kampanjen First Generation. Men frågan är hur man bäst kan engagera unga människor i detta enormt viktiga arbete. Vad behöver göras och vems är det ansvaret? Det ska vi diskutera här idag tillsammans med en eminent panel bestående av utbildningsminister Gustav Fridolin, Saida Cherafi, lärare och studievägshandledare på Angeredsgymnasiet, och Björn Fondén, student. Jag heter Susanna Wasilewski-Alfors och jobbar på SIDAs kommunikationsavdelning. Jag tänkte då börja med att fråga dig, Björn. Du har ett långt engagemang för hållbarhetsfrågor med dina 19 år. Du var elevkårsordförande, startade hållbarhetsförening både på gymnasiet och Handelshögskolan. Du var med fältbiologerna i COP 21 i Paris, grundade Raoul Wallenberg Difference Makers i Göteborg och var i Bangladesh bland annat. Vad är det som driver dig och får dig lägga så mycket tid på att försöka få till en mer hållbar utveckling i världen? Ja, det är en väldigt, väldigt bra fråga. Det är svårt att liksom sätta ord precis på vad som driver en, men någonstans så ser jag att det är ju dels ett ansvar, alltså att vi i Sverige faktiskt har ett ansvar för personer och för att ge en hållbar utveckling liksom runt om i världen. För vi har det trots allt ganska bra i Sverige, och då gäller det att vi faktiskt hjälper andra personer som inte har samma möjligheter som oss. Men sen så är det ju också för att det är så otroligt kul. Alltså det vill jag understryka enormt mycket, att det ska vara kul att engagera sig och man ska få någonting från det också liksom. Och jag har ju fått allt från det. Vad får du ut av det? Kraft. Alltså kraft att ta med nya grejer. Nya kontakter genom att man engagerar sig i olika nätverk, organisationer och så vidare. Men också kunskap liksom. Och det är någonting som jag tycker är jätteviktigt. Att man just får lära sig och se vad är det som händer i andra delar av världen. Och till exempel så nu i sommar då, så var jag i Bangladesh och fick följa med på en resa där vi besökte textilfabriker, och där ser man ju alla hållbarhetsutmaningarna, ekologiska, ekonomiska och sociala liksom, där människor sitter och arbetar med kemikalier rinnandes liksom längs fötterna, och det är hemska förhållanden där ibland. Hur tog du med dig, vad gjorde du av den kunskapen och insikten? Var det liksom deprimerande, eller var det nu ska jag sluta köpa tröjor, eller vad gjorde du? Alltså det är ju deprimerande, det kan man inte undgå från. Men någonstans måste man ju också göra om den här liksom, sorgliga sanningen till en kraft då, till att faktiskt göra skillnad. För det är ju det som, alltså det är vi som har makten här någonstans. Inte minst monetär makt, men också liksom en demokratisk makt som vi kan påverka våra ledare för att de ska fatta bättre beslut som sen påverkar dem nere i Bangladesh till exempel. SIDA har ju själv en monter just där du kan få besöka en textilfabrik i Bangladesh, och det är många som är intresserade att titta och tycker det är intressant. Men hur gör man för att få då unga som målgrupp att ta steget från att inte bara tycka att det där är bra, utan att faktiskt vilja engagera sig ytterligare? Vad har du för erfarenhet och tankar kring det? Alltså jag skulle vilja säga att det är tre viktiga saker som man behöver för att unga ska engagera sig för de här målen. Först och främst är det inspiration. Alltså jag menar, är man ung, man har problem hemma eller man har liksom andra sorters problem, då är det väldigt svårt att relatera till någon textilarbetare nere i Bangladesh. Så vi måste relatera ner till ungdomarnas nivå först och främst för att liksom överhuvudtaget börja organisera sig och aktivera sig för de här problemen. Och när man fått den här inspirationen för att vilja göra någonting, då behövs kunskapen. Och det är där som det här lärarna kommer in, otroligt viktigt att det faktiskt sprids kunskap i skolan, att lärarna själva har koll på hur arbetar man med hållbarhetsmål och så vidare. Och jag tror också externa parter är jätteviktigt, att man, för lärare är skitbra liksom, men ibland så är det så att man i skolan var kanske inte lyssnar så mycket på läraren. Jag kan känna igen mig i det. Och då kan det faktiskt vara väldigt värt med att det kommer
externa initiativ som We Change, vet jag, och men så här, att det kommer ungdomar till exempel ut i skolan. We Change-turnén som är så här, Sveriges största gymnasiesatsning för hållbar utveckling och runt i skolan. Där har du och följt med som superhjälte. Men bara innan jag släpper ordet vidare, vad tänker du kring just att man kan få det här, hur ska jag få Bangladesh att beröra mig, att ta ner det på en lokal nivå liksom? Alltså det handlar ju om att dels prata om att så här, vart kommer din tröja ifrån liksom, som du har på dig just nu. Men sen handlar det också om att kanske i, ja men som vi pratar om idag, så här, problemområden, att då kanske man faktiskt ska ta koll på de problemen först liksom, som är nära en själv. Och alltså, har man föräldrar som har det svårt hemma, då så här, hur kan jag hjälpa till där hemma liksom? Och sen tror jag att när man väl löst problemen nära sig själv som man ser, som är lokala, då kan man börja engagera sig för de här globala, svåra hållbarhetsproblemen. Gustav Fridolin, Björn är ju en av de här många som vi pratar om, den första generationen som kan faktiskt komma till och utrota extrem fattigdom och lägga grunden för en hållbar framtid till 2030. Och First Generation är även namnet på den Public Diplomacy-kampanj som UD initierat för att uppmärksamma FNs arbete med de globala målen. Kan du berätta lite mer om vad det är och vad syftet är och vad som har gjorts? First Generation är ett svenskt initiativ som vi lanserade för ett par veckor sedan för att säkerställa att hela den svenska utrikesförvaltningen, alla våra utlandsmyndigheter jobbar gemensamt för att se till att unga är med i förverkligandet av Agenda 2030-målen. Så vi såg, inte minst i de svenska erfarenheterna när vi jobbade med Agenda 21 en gång i tiden, hur oerhört avgörande för de långsiktiga effekterna av det arbetet det var att unga var med i arbetet, unga satt med i styrgrupper, att unga fick sitt engagemang men också kunde bidra med sina erfarenheter av hur man gör förändring. Och att nu både ha med det i det svenska arbetet men också använda den svenska utrikesförvaltningen för att sprida de erfarenheterna till hur man jobbar med Agenda 2030 i andra länder har varit viktigt för oss. Och det är hela tanken med First Generation. Och hur har man gjort det? Hur man försökt liksom lyfta det i andra länder? Kan du berätta lite? Ja, man jobbar på olika sätt såklart utifrån den lokala kontexten, men det är alltifrån att man bjuder in ungdomsorganisationer i det land där man verkar till runda bordsamtal eller till att bidra med erfarenheter som sen också blir en del av det svenska påverkansarbetet i det landet, till att man ordnar möten mellan makthavare och ungdomsorganisationer där Sverige kan vara en initiativtagare för den typen av möten, till att man ger direkt stöd genom SIDA eller andra till civilsamhällesorganisationer som består av och drivs av unga eller som är duktiga på att engagera unga. Så det är såklart olika i olika länder och olika sammanhang, men det är ett sätt att jobba gemensamt i utrikesförvaltningen också genom SIDA. Och First Generation, alltså den hashtag som används och som kommuniceras till exempel genom ambassadpersonalen runt om i världen, har det fått något stort och bra genomslag? Det är väldigt väl mottaget inom FN-systemet. Det här är någonting som man i FN ser som ett av de svenska initiativ tillsammans med det högnivåmöte, de länder som Sverige har samlat för att gå före Agenda 2030-arbetet, som man berömmer som det som verkligen kan göra att det här arbetet landar ner, gör skillnad, blir mer än målen som är satta och finansieringsmekanismerna som är beslutade. Och det är ju för att det är inte bara vi som vet om våra erfarenheter från Agenda 21-arbete i Sverige och vad det betydde för att Agenda 21 skulle förverkligas här. Utan det är ju någonting som man också inom FN-systemet har sett, att Sverige var ett av de länder som faktiskt lyckades få en lokal kontext och få ett engagemang i det. Och man vill gärna att vi bidrar med erfarenheter om det runt om i världen. Så ja, det är väldigt väl mottaget. Det var ju ett oerhörd uppslutning från FN-systemet när Isabella Lövin som utvecklingsminister och jag lanserade det här i New York. Just det här mötet i New York, var det några särskilda bra idéer som kom upp där som ni tänkte det här ska vi ta fasta på för att få fler unga att engagera sig och framförallt att få lärarna att inse vilken viktig roll de har? Ja, det är ju att stärka lärandet för hållbar utveckling, alltså det sätt att arbeta både pedagogiskt och metodiskt i skolorna för att koppla in den globala kontexten i allt det man gör. Alltså det vi pratar om här om hur det ser ut i en fabrik där våra kläder tillverkas, det är ju såklart någonting som kan vara utgångspunkten för en undervisning i samhällskunskap eller för en undervisning i påverkansarbete eller för en
för den delen för en undervisning i matematik och förståelsen av ekonomiska sammanhang. Så det vi, det, de globala utmaningar som Agenda 2030, målen SDG:erna är gjorda för att möta, kan såklart användas i undervisning för att på det sättet också skapa mer engagemang bland unga och ta tillvara det engagemang som redan finns bland unga. Mm. Vi har ju en lärare och studievägledare med oss här, Saida Charafi från Angereds gymnasiet. Du jobbar med yrkesintroduktionsprogram och individuella introduktionsprogram och brinner väldigt mycket för att engagera era elever i globala utvecklingsfrågor. Du blev ganska såld själv efter WeChange-besöket. Kan du berätta lite hur bär ni åt för att få liksom unga bli engagerade på skolan? Ja, jag vill bara börja med att tacka. Du sa det väldigt bra, Björn, just det här med inspiration. Och du är ju en inspiration för oss som pedagoger just för att fortsätta göra det vi gör. Men ja, bara för att förtydliga då, jag är ingen studievägledare utan studiehandledare. Det är som en klassföreståndare, en mentor också då, men jobbar på introduktionsprogram. Jag är samhällskunskapslärare i grunden, så det ligger i mina pedagogiska mål, de didaktiska målen som jag jobbar med. Men det är precis som du sa också, det sker väldigt mycket i skolan och elevens närmiljö som kanske känns väldigt relevant, och då blir det väldigt irrelevant att tänka på en fabrik ute i Bangladesh och så vidare. Och därför behöver man just den här inspirationen och titta och känna och lukta och lyssna. Nu har du varit och rest och det blev en väldig inspiration för dig. WeChange var ju en liten resa för oss. Vi åkte från Angered till Lindholmen och det var en jättefin show och det inspirerade, även om eleverna kanske inte alltid förstod och kunde relatera till alla målen, så var det ändå någonting som de bar med sig och kunde faktiskt tänka på efterhand då, just den här filmen och det där som de sa, och just det där mötena med andra ungdomar som är väldigt viktiga. Och det är ju det vi jobbar med, försöker inspirera. Våra didaktiska mål framförallt är alltid att ställa frågan, varför ska du lära dig det här? Och då måste det ju också vara någonting som är intressant för eleven, relevant för eleven och som de ser i ett längre lopp, men framförallt betyget då som de är väldigt fokuserade på. Så att det är inte alltid lätt, men jag tror sådana här resor och så vidare gör det mycket lättare just för att få de här minnena och resorna och känslorna som triggar igång en nyfikenhet, ett intresse. Du berättade också, ni har ju kanske också en del elever som kanske inte är så här jättestudiemotiverade, man, eller som är nyanlända och har liksom andra utmaningar och perspektiv och kämpa med. Hur jobbar ni för att liksom försöka engagera dem som inte har den här motivationen? Du hade ju lite tankar kring. Vi har väldigt många nyanlända elever i vår skola. De är väldigt engagerade i sitt liv och i sin skola faktiskt. Men de kommer ju från det som vi ska jobba med kring de globala målen. Vi pratar om fred, vi pratar om fattigdom och så vidare. De har redan gjort den resan. Och ska man titta utanför, många lever fortfarande i en tillvaro där fattigdom och just det här det fredsamma samhället för dem är väldigt relevant i sin närmiljö. Trygghet och förkänna att de, nu är vi här, vi får stanna, vi får gå i skolan, vi har tillräckligt med pengar. Det är inte alltid så. Men just de eleverna är inte så svårmotiverade. De är nyfikna och intresserade av skolan. Sen så är det precis som du sa, Björn, är man ungdom under ungdomsåren så är det mycket annat som konkurrerar. Det är tjejer eller killar, det är livet i sig, det är ganska egocentrisk tid i alla våra liv när vi var ungdomar. Så det kan vara också väldigt svårt att motivera, och den första delen är att motivera dem kring lärandet. Och kan vi hitta inspirationspunkter så hjälper det. Absolut. Vi hade ett jättefint projekt i skolan där samhällsprogrammet, mina superduktiga kollegor på samhällsprogrammet, åkte till Uganda med våra samhällselever. Och det här, och sen kom elever från Uganda till oss och var på vår skola. Vilket också bevisade då att även om det kan vara väldigt rörigt just i mitt liv här, så kan jag ändå relatera till någonting där utanför mig själv. Men det är för att de kom till oss. Mötena, resorna. Och lärarna är ju väldigt viktiga i sin roll för att få unga engagerade. Och hur jobbar du för att försöka entusiasmera lärare att
hinna liksom lägga tid på och lyfta de här frågorna till elever när man har nog med en stor arbetsbörda och ska rätta på på kvällarna och känna det här ska ni också göra. Då är först och främst så utgår det från varje enskilda lärare. Vi har som ett mål i läroplanen och så vidare att skapa goda samhällsmedborgare så gott det går. Sen har vi våra kunskapsmål givetvis, men att sitta och fixa sponsorer och söka pengar för att göra en sån här resa till Uganda, det tar väldigt mycket tid. Arbetslaget är jätteviktigt. Engagemanget från dina kollegor är jätteviktigt. Att du får möjlighet från dina rektorer och ledarna i skolan är viktigt. Att det finns någon form av kultur i skolan där man själv ser att det här är väldigt viktigt. Nu har vi det väldigt väl i våran skola. Så att då blir engagemanget ganska stort bland kollegorna. Och du hittar alltid någon som kan inspirera dig. Och bland annat elever som också kan göra det då. Vad tänker du, Gustav? Finns det någonting man kan göra för att ytterligare stärka lärarna i sin roll? Vad är det för tankar där? Ja, just nu så sitter det ju ett arbete som tittar över hela Agenda 2030 utifrån en svensk kontext. Alltså vad behöver vi göra? Det här är ju egentligen den stora transformationen som vi är inne i. Att se utvecklingsarbete inte som något som ska ske i vissa utpekade länder utan någonting vi alla gör och som man gör gemensamt globalt och som också innebär krav på oss. Och de sitter och gör det här jobbet nu och ska redovisa sitt första i november. Men en av de punkterna där vi ser att vi inte har tillräckliga statliga initiativ, det är ju lärande för hållbar utveckling. Alltså där vi behöver insatser för att fler lärare ska få de verktyg som ni beskriver. Fler lärare ska få del av det engagemang och den inspiration som man kan hämta utifrån. Att vi ska kunna öppna upp skolor för samarbete med andra organisationer. Så jag ser väldigt mycket fram emot den redovisningen som kommer med förslagen konkret. Hur ska den statliga infrastrukturen för det se ut? För det behövs. Vi har en sån infrastruktur för lärande för entreprenörskap till exempel. Som ofta i sin praktik ligger ganska nära. Och där skulle man kunna se hur sammanfogar vi detta. Nu har vi en minut kvar. Så jag tänkte en sista fråga jag ville hänga med. Jag vet att du bland annat Björn var på plats i Almedalen med organisationen Fler unga för att sätta fokus på hur ungas politiska inflytande och medverkan kan behöva stärkas i samhällsdiskussioner. Och då tänker jag, finns det liksom å ena sidan vilja att inkludera unga, engagera dem, men å andra sidan brist på att verkligen involvera dem och göra delaktiga de beslut som tas? Kort kommentar till det. Så är det helt klart ibland. Fridolin nämner ju här att de gärna vill inkludera unga och det är någonting som jag tror faktiskt är en riktig ambition liksom. Men tyvärr så följs inte det alltid och unga behöver vara med där beslutsfattande sker på riktigt för att faktiskt få vara med i processen, känna att man har ett riktigt rejält inflytande helt enkelt, för att det är först då som man faktiskt börjar ta sin egen röst på allvar och det är då som man kan göra skillnad på riktigt. Vill ni tillägga någonting där? Eller håller ni med? Ja, nej, men jag funderar lite också just summan av detta för min del när jag ändå har det här. Så. Men just resurserna är ju väldigt viktiga. Inte bara redskapen och så vidare, men också den möjligheten. Det pratas ju väldigt mycket om lärare att man ska inte hålla på med det administrativa och det kringgörandet. Du behöver en del av det också för att kunna fixa ditt uppdrag som pedagog. Men framförallt att det möjliggörs och det finns sådana initiativ som WeChange och andra förmågor, andra platser för oss att kunna skicka. Och det är inte ett enkelt uppdrag. Och en stor eloge till alla lärare som är så engagerade och inspirerar. Säkert inspirerat dig också under din studietid. Så ja, det är inte lätt, men det är möjligt. Tack, och där är ju tyvärr vår tid ute. Jag vill tacka så jättemycket till både Saida, Gustav och Björn. Och vill ni veta mer eller tala mer med våra deltagare så finns vi borta vid UD och Sidas bås där borta. Tack så mycket.